Då tar vi då. Solen, solen är ljud. Jo, men du, vi har några mer där inne, har vi. Ja, okej. Okay. Ja. Så de kan vi hämta sen. Mm. Jag har varit inte riktigt klar med min här. Nej. Vad härligt det är med solen och med blommorna. Underbart. Mm. Äntligen. Äntligen, ja. Det har vi väntat på. Och på söndag så är det ju... Vilken söndag är det nu på söndag? Jo, men det är bönsöndagen. Ja, precis. Bönsöndagen. Den är lite mysig. Jo, men det är det. Ja. Det är en fin söndag. Ja, det är det. Tycker jag. Ja, nu påminner om det här med bönen. Ja. Bönerna. Ja. Viktigt. Jag stoppar en döna i jorden. Och vattnar en lite grann. Sitter du och tjuvlyssnar på oss, Sally? Ja, det gör jag. Jaha. Ja, minsann. Vill du komma hit då? Ja, det tycker jag. Men vad trodde du vi pratade om för bönor, Sally? Ja. Ja, vad trodde du var för bönor vi pratade om? Och jag trodde att ni pratade recept. Recept? Ja, mm-hmm. Jag trodde att ni pratade om Nannas chili con carne. Aha. Hon har så mycket bönor i. Har hon? Det har jag väl inte? Jo, det har jag. Nu var det ju inte sådana bönor vi pratade om faktiskt, utan det var ju mer att på söndag så pratar man om bönor på gudstjänsten. Mm. Att man kan prata med Gud. Mm. Aha! Mm. Kan man göra det så mycket? Vadå, att prata med Gud? Ja! Nej, det tycker inte jag. Hur tänker du då? Om en medicin, det kan man äta till nyckel. Ja, det kan man. Det kan man ju. Och det är ju inte bra. Tänker du att bönen är som medicin, eller hur tänker du? Ja. Det kan jag hålla med om att den är. Det är som medicin. Hur tänker du då? Jag tänker att det kan vara skönt att prata med Gud ibland om olika saker som man kanske inte... Jag tycker att jag kan känna att det blir bättre då när jag har pratat med Gud. Till exempel? Om jag är bekymrad över något eller så, ska jag prata med Gud. Ja. Ja. Och då kan jag bli lite lugnare så. Mm. Ja. Mm. Har du pratat med Gud någon gång, Sally? Ja. Mm. Gud som har det dagen kör och ja. Sådär. Ja, precis. Ja. Och så ibland annars också. Mm. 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 Och det är ju rätt skönt.
Ja, men ibland tycker jag han hör illa. Jag tycker han hör illa. Ja, det händer liksom inget. Vad tänker du, det händer ingenting? Ja, nej. Ja, naturen och så. Vad menar du klimatet? Ja, Greta säger att de ska ta hand om jorden. Och då tycker jag att Gud kan hjälpa till. Jaha, ja just det. Men tror du inte han hjälper till då? Men vi måste ju också skärpa oss lite. Vi kan ju inte bara säga till Gud att nu får du fixa det här. Utan det kanske är vi människor som behöver ändra oss lite. Mm. Ja, det är klart. Det är vi som måste vilja ändra oss. Ja. Så att det blir bättre för jorden. Ja. Eller? Du har ett fint armband. Ja, det har jag. Såg du det, Sally? Ja. Ja. Det lingar till liksom. Ja, det gjorde det. Har du sett ett sånt förut? Ja, jag har ett sånt. Mm-hmm. Ser man? Någonstans. Ja, någonstans. Mm. Känner du igen den här pärlan? Den största? Mm. Kommer du ihåg vad den heter? Mm-mm. Det är gudspärlan. Ja, just det, ja. Så kransen börjar med den och slutar med den. Och så kunde man det. Ja, precis. Kan man göra. Och så var det ju tre små pärlor där. Som man kallar för hemlighetspärlorna. Mm. Och det är ju tack, hjälp, förlåt pärlor kan man säga. Ja, det är bra. Kan du inte sjunga lite? Jo, kan vi göra. Och den som jag sjöng lite förut. Jag stoppar en böna i jorden. Ja. Den tar vi, hörru du. Ja. Och jag vill också plantera. Såklart du ska. Men du, ska vi testa och be då? Om du säger någonting som är tack. Och så säger jag någonting som är hjälp. Och så säger du något förlåt. Mm. Ska vi testa det? Ja. Ja, det är det. Mm. Tack Gud för att solen lyser och det är varmt. Hjälp oss att vara snälla mot varann. Och förlåt oss när vi är dumma mot varandra. Amen! Du gjorde fel! Ja, jag gjorde fel. Tack, hjälp, förlåt. Men det blev ju rätt. Det var ju rätt. Det var jag som gjorde fel. Förlåt! Du förlåter mig en gång, Sally. Det är lugnt. Ja, det skulle jag plantera. Ja, det ska du få göra. Det ska du få. Jag stoppar genom bio.